Han är tillbaka här i Radio Howdy och den här gången får han kontakt. Dette er Karsten Torbje, Psychic Medium. Jeg har den senaste veckan fått tusentals brev där alla undrar vem jag egentligen är. Jag må berätta. Karsten Torbje föddes på Jylland natten den 18 november. Min mors väninna Pia Margarete sa: "Bente Margarete." Ja, vad är det, Pia Margarete? Pia Margarete svarade: "Bente Margarete, det är något speciellt med sonen du ska föda." Tror du det, Pia Margarete? Ja, det tror jag, Bente Margarete. Och det var det. Det var mycket speciellt. Den danska riksradion var där och gjorde ett reportage. Jag befinner mig på Danska Rikshospitalet där en liten mycket speciell gosse nyligen föddes. Överläkare Kastrup, du må berätta för lyssnarna. Ja, under alla mina år har jag aldrig varit med om något liknande. Vi spelar alltid in ljudet av förlossningar i studiesyftet. Och så här lät det när hans mor Bente Margarete gjorde sin sista kryssning. Ja, det är all min historia. Vill du veta mer om mig så bokar du en biljett till min show på södrateatern.com. Jag känner vad jag känner. Ja, Karsten Torbje, Psychic Medium. Ja, strålande. Och så sagt var, Karsten kommer tillbaka till Radio Howdy varje vecka fram till premiären utav hans show på Södra Teater. Så södrateatern.com går ni in på och köper biljetter, och det gör ni nu på en gång här. Hörru, vi fick ett till mejl också från Peter.